vassist låst med en jävla kaputt mustasch. Ser inte klok ut. Har en mustasch? Där får du ju väck ner, men. This is an Arischen mustasch. Nej, det här är Arischen mustasch. Den ser ju för fan ut som könshåret på en herrelös hund. Ja. Ja, det var ju lust att säga. Du ser ut som du har trillat in i en röv bara med lite lim på läppen för fan. Och råkat fastna. Nej, det här är Arischen mustasch. This is the Arischen mustasch. Nej. Och din frisyr ska vi inte prata om. Ska du börja klaga på min frisyr också med ditt pissgelbe fjun här? Ser ju ut som att någon har kissat på det. Jag vet inte vad du har gjort. Liksom. Det är som att vax och kiss. Kissvax. Kissvax. Ja, vänta. Thank you.